Här kommer mina tips till dig som ska söka till årets kock. Se till att omringas av rätt människor. Skaffa dig riktiga mentorer som både ger dig tips i din mat men även handleder dig längs med resan. Sätt en deadline på när din rätt, där dina moment ska vara klara. Håll det datumet och se till att du är färdig i tid. Se till att du lagar mat du själv tycker om. Någonting du trivs att laga och tycker om att äta. Välj en huvudråvara, ett starkt garnityr och en riktigt god sås. Lycka till!